Här. Oj, det är samma grej. Man lyfter ju på samma sätt. Skulle vi däråt nu eller? Ska jag hålla med högerarmen eller vänsterarmen? Ja, men om du går här, då gör du så här. Då gör jag med högerhanden. Ja, precis. Däråt. Så här. Ja, det kan funka så, men mest det här. Och sen så kan man ju liksom stå. Jag gillar att du visar hur man ska lyfta. Ja, man kan liksom... Bäst är ju att stå face to face här. Bilen nu? Ja, vänta. Då måste vi ställa oss här. Helst ska man stå någonstans vid en bussficka där bilen kan stanna. Men det är ju inte så lätt för bilar att stanna var som helst. Nej. Nej. För det kan ju bli trafikstockning och sådana här bitar. Så är det rätt att man håller sig på rätt sida här, ja, i vägen. Det är lite A och O också med det hela. Sen kan man få gå över lite grann om det blir för mycket folk. Ja, blir det för mycket folk då kan man gå på rad. Då kan man gå på rad så här. Ja, det kan man göra. Ja. Så. Och nu ska du haffa bilarna från det hållet. Inte från det hållet då. Ja, så kanske vi inte ska ha om inte han vänder. Vi behöver ha en vanlig bil.